video. Det var här var i det här var två dagar sedan. Var vi spelade lite basket, jag och Birk. Jag var slisk. Andra dagen var vi spelade lite brännboll, jag, Birk och Jesper. Och nu idag, som ni kan se på min mästertröja, så var vi spelade lite, nej, vi var spelade lite fotboll. Så att nu får ni se när vi spelar lite golf. Först kolla på lite basket. Och han skjuter. Jag tycker den där basketen var rolig. Ja, men visa dem då. Ja, men har ni inte sett det då? Nej! Ja. No! Och sen, nu får ni säga när jag spelar typ brännboll med Jesper! Men fan! Det får du läpa. Jag berkar med dem! Ja, Jesper, är du med? Ja, kolla korgen. Så ja. Den går i! Den är ändå rolig. Vilken då? Ja, den med brännboll med Jesper. Ja. Adinator! Och nu, sist men inte minst, lite fotboll. Från idag. Det här, ja, precis. Tja, det blåser fett mycket ute. Men vi får se hur det blir. Vilket skott, Berk! Let's hit the crossbar. Och så får ni se lite bloopers med alla olika sporter, det är ganska roliga grejer va? Mm. Hörs, någon annan video. Likea, subscriba och peace. Är du med? Borde du köra någonting? Ja, jag filmar. Är det lugnt? Ja. Okej. Okay. Ja, okej. Ja, kolla korgen. Jag kollar korgen nu. Jag kollar korgen. Ja, Jesper, är du med? Nej! Ja. Nej, så är jag Janne direkt efter. Nej, gör om det, gör om det, gör om det! Jag kollar korgen nu. Han sa. Jag kollar på bajskorven.
Fan vad det blåser. Ja, det är bra, det är bra. Fortsätt så. It's fucking blowing outside. Blåser. Ooh.